välkomna tillbaka till dagens vad jag åt idag. Jag har faktiskt gjort min frukost i förväg. För att som ni vet, alltså jag äter ingenting speciellt. Idag har jag en ny grej. Istället för två rostmackor med ägg så gjorde jag en rostmacka med ägg. Och sen så gjorde jag en rostmacka med ost och marmelad på. Alltså den marmeladen vi har, alltså den är inte god. För annars brukar jag ändå tycka om apelsinmarmelad. Nästan mer än aprikos. Men den här var inte så god. Sen här har vi mitt te. Jag tror att det här var skogsbär. Det var sista tepåsen i alla fall. Jag har tagit slut på så himla många teer nu på senaste tiden. Then they cut me for time. Still hurts me to think about that. Another show. I know. That pick up the asteroid that destroyed the dinosaurs. Jag ska faktiskt gå på en liten promenad. Alltså, jag har ju gjort av mina AirPods. Jag har ingen aning om var de är. Hej. Ska jag hitta dem någonstans? Sen det har hänt liksom, så har inte jag alltså gått ut och gått. För det är så fucking tråkigt att gå utan att lyssna på musik. Jag får ta och köpa så här några billiga Bluetooth hörlurar från något annat märke. Alltså jag köper inte AirPods. Nu har jag inte köpt de AirPods som vi hade, utan de tillhörde man fick dem med min telefon. Och sen så jag fick inte lov att använda dem, utan det var bara Sebbe som använde dem först, för att vi vet hur jag är, de kommer att försvinna. Men sen så började jag använda dem. Jag hade ändå dem ett ganska bra tag. Men nu är de borta och det var det vi visste skulle hända. Så jag kommer inte köpa några dyra. För att jag vet att risken är väldigt stor att de försvinner. Och ja, det är väldigt onödigt att göra av med dyra hörlurar liksom. Klockan börjar närma sig lunchtid för min del, så jag ska ta och börja på lunchen. Lunchen jag ska göra idag, alltså det är så enkelt. Det här är soppan. Jag har lagt i lite mjölkfritt smör här i kastrullen. Här är gul lök som jag har skivat upp. Alltså det är typ såna här lite större bitar. Det går bra att ha i pojlök om man har det. Jag har inte det tyvärr. Champinjoner. Så steker jag runt det här tills löken har fått färg och har mjuknat. Nu kommer jag hälla på vatten. Typ 1 eller 2 liter vatten. Jag kommer ha i 2 svampbuljong. Nu kommer jag använda den här misopastan. Det här är ju lite mer än en tesked. Eller matsked. Och så kommer jag lägga i tofu. Jag har skurit upp den så här i typ tärningar. Så får det här koka upp och stå och småskjuta i kanske 10 minuter. Om man vill så kan man ju servera den här soppan med nudlar. Det hade varit skitgott. Jag tänkte att jag ska äta ris till, för att vi har ris i kylskåpet som blev över igår när jag gjorde matlådor till Sebbe. Så jag tänkte att jag ska värma upp det och ha det till vid sidan om. Eller om man kanske vill äta något bröd, te eller så. Det är dags att provsmaka. Allting är väldigt, väldigt varmt. Mm. Så gott. Alltså jag är så ledsen att jag inte har sojabönor, för att det hade varit så himla gott. Alltså så här miso soppa typ, och sojabönor. Alltså den smakkombinationen är så god. Sen riset äter jag bara så här utan någonting. Gud vad varmt. Då brände jag hela munnen. Den här veckan så behöver jag månadshandla. För det här är sista veckan som vi har mat.
Så jag tänker att jag ska skriva inköpslista idag. Jag har redan skrivit ut alla rätter vi ska äta. Lägga beställningen på Maxi idag. Och om det finns tider, hämta ut det på lördag. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Nu är jag färdig med allt det viktiga jag skulle göra idag. Jag har handlat maten, det blev pissdyrt. Det är dyrt att vara människa. Tyvärr. Men maten ska hämtas på lördag i alla fall. Och jag ska filma när jag hämtar maten och visar vad jag köpt. Så det får ni se i nästa video, tror jag det blir. Jag har även fixat en TikTok och lite sånt här. Redigerat och gjort en voiceover och grejer till en TikTok som jag ska lägga upp imorgon. / Instagram reel. Jag måste visa er Siri. Hej. Hej. Där ligger du och chillar. Ja, det gör du. Hejsan. Åh, vad mysigt. Åh, du är trött idag. Seriösen trött idag. Ja. Det är du varje dag. Ja, hejdå. Hade jag en timer här. När jag satt där ute så öppnade jag nämligen fönstret. För vi har ju nät på en del och där är allt öppet. Och där kan ju inte katterna hoppa ut. Men på resten av balkongen så är det ju inget nät. Och jag är så rädd att jag ska öppna och glömma bort. Så jag satte en timer på typ 6 minuter under tiden som jag satt där. För att jag liksom inte så här ska glömma bort att jag har öppnat och sen gå bort och inte komma ihåg att stänga. Jag är så rädd för att göra det. Så jag var tvungen att sätta en timer så jag skulle komma ihåg att stänga. Men jag kom faktiskt ihåg att stänga innan timern ringde. Så det var skönt. Men jag, ja, som sagt, alltså jag är livrädd för att jag ska glömma bort det. Och så hoppar en katt ut och dör. Jag håller på att redigera här, men kolla här. Kolla vem som håller koll på mig. Hon ser ut som en liten björn. Det är dags för kvällsmaten och jag kom på nu att jag har lite morötter till den här rätten. Men jag hoppas det blir bra ändå. Jag ska faktiskt testa ett recept. Det är för... Receptet är från portioner under 10. Jag kommer länka den nere i beskrivningen. Fuck. Alltså jag har så dålig planering. Man ska ha vita bönor också. Och de här ska ju... De här ska ju ligga blöta i 12 timmar. Det har ju inte mina gjort. Oh my god, fuck. Oh nej. Så himla typiskt. Alltså, alltså jag kommer inte kunna göra den här maträtten idag för att jag glömde bort det där. Jag får göra det imorgon istället. Vi ses imorgon. Jag är tillbaka så jag ser nästan likadan ut som igår. Jag har bara inte haft tid att sminka mig idag för att jag har väldigt mycket att göra. Det var inte meningen att det skulle bli så här. Igår så fick Sebbe köpa med sig så här fryspizza hem. Så vi åt det istället. Men jag ville ju visa er det här receptet för att jag tycker det är ganska tråkigt att göra en video och bara jag äter en färdig rätt liksom. Hur kul är det att se på? Dock så sa jag till Sebbe att han skulle köpa morötter. För jag hade ju inte så många och jag behöver ju det i detta receptet. Så det har jag nu. Och jag har haft de här vita bönorna liggandes i vatten i mer än 12 timmar. Och sen så har jag kokat dem och nu är de redo att användas. Så det är färdigt. Tänk på det om ni köper, alltså, bönor och sånt här som inte är tillagat än. Så gör det innan. Men vi kör igång med den här maträtten. Så jag börjar med att hacka gul lök och vit lök. Här river jag morötterna. Man ska även ha i sån här ugnsgrillad paprika. Så den här har jag köpt. Så jag ska bara skära upp den här också. Nu ska allting i en stekpanna. Så
steker jag runt allt det här tills allt har mjuknat. Jag följer inte det här receptet till punkt och pricka. Det gör jag aldrig när jag har ett recept. Jag brukar improvisera ganska mycket för att jag tycker att det blir bäst. Som jag skar inte upp grejerna i särskilt små bitar, för att eftersom det ändå ska mixas sen, så varför stå och ta tid med att hacka upp det fint när det liksom ändå ska mixas. Jag passar även på att koka pasta nu. Nu kommer jag hälla i allt det här i mixern. Jag kommer hälla i mat. Här kör jag också lite så här att jag bara ögonmåttar hur mycket jag tar av allt. I med de vita bönorna. Lite mer i mat så att det liksom ska bli lättare att mixa ihop allting. Jag ska bara kolla vad vi mer ska ha i. Buljong. Vi får göra så här. Jag lägger i den där. Jag häller på kokande vatten. Så får den lösa upp sig här bara. Så, den är upplöst. I med den. Jag tänker att jag gör så här att jag smakar på såsen från mixern. Det luktar väldigt mycket paprika. Största sleven jag kunde hitta. Mm. Jag ska hälla ner den här sen i pastan när den är färdig. Men om man inte vill göra det så kan man ju hälla tillbaka den här i en kastrull och värma upp den mer. För att den är inte jättevarm nu. För all vätska som vi lade till var ju kall. Eller om man använder stavmixer. Det är inte så bra att lägga ner allt för varma grejer i en mixer, för att glaset kan explodera och det är inte så kul. Pastan håller på att koka här i alla fall. Jag har hällt av vattnet från pastan. Tillbaka med den. Och så häller vi på såsen. Blanda runt. Och jag har ju jättemycket sås kvar. Men jag kommer bara lägga det i matlåda och sen så kommer jag göra mer pasta under veckan och hela på den, och sen även om det blir, ja, det kommer ju bli pasta över idag också, men att hälla mer på sås när vi ska äta det de andra dagarna, för att pasta suger ju upp väldigt mycket vätska när de ligger i matlådor. Ovanpå detta så kan man ha fetaost, så är lite sån här salladsost, om jag kan öppna den, smula över det. Nu blir det provsmak. Oj. Alltså. Ja. Mm. Det var väl helt okej. Okay. Ja. Jag tror lite spenat på någonting också. Då. Vi har spenat. Inte det godaste jag har ätit, men helt okej. Okay. Jag har ju en massa bönor kvar. Så jag ska bara lägga upp dem i matlådor. Och så ska jag frysa in dem så att vi har till senare. Detta är ju perfekt om man typ ska göra chili con carne eller något sånt. Kan man ju bara ta fram den här och slänga i. Jag är ju alltid jättetorr på huden. Alltså det är mycket värre på vintern, men jag är även torr på sommaren. Så det jag har börjat göra är att jag kör så här slugging. Fast på hela kroppen. Så jag tar vaselin och smörjer in typ allt. Jag tycker faktiskt att det hjälper ganska mycket. För att särskilt så här på kvällen. Då smörjer in mig. Tar på min pyjamas och lägger mig. Då blir det liksom så här att det här låser ju verkligen in fukten. Jag har annan kräm under. Låser in fukten under natten. Så jag är inte alls lika torr. När jag vaknar upp. Då blir man ju lite kladdig. Siri gick förbi mig igår. Och så hade jag vaselin på benen. Och så strök hon sin svans på mig. Svansen fastnade på mina ben. Jag har gjort kvällsfika. 3 knäckebröd med ost. Min gurka är slut. Så det är lite tråkigt utan gurkan och aromaten. Men what to do. Jag ska alldeles strax gå och lägga mig. Jag ska bara föna håret och sånt först. Men jag tänkte bara att jag skulle säga hej då till er. Tack så mycket för att ni har kollat på videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då.